Hej! Ja. Vad gör du? Vad gör du? Ja. Du vill inte ha två. Va? Du vill inte ha två. Två? Du vill inte ha två. Eller Jag har 3. två. 3. Nej, 4. 5. Nej, 4. 6. Va? Jag har 7 stycken, Joel. Nej. Jag har 8 stycken, Joel. Tack, jag sa ju att du skulle ha 4. 4 vadå? Så jordgrejer. Och vadå? Och den här leran. Vilken jävla lera? Så ska jag bygga med här. Vart? Det fan, jag vill ha den antar jag. Vilken jävla lera? Det var inte jag. Jag skulle ha den antar jag. Va? Ska jag ha lera? Åh, herregud. Ja. Ska jag ha lera? Och man ska ligga på så. Joel, för du ligger i en säng. Mm. Och du vill ha lera. Du har ingen lera i sängen. Inte det bögigt. Det går. Vad ska du lera till?